Vad är det för något? Man ska sitta på den här gröna fina dynan där och så ska man ha axlarna mot den här stången där, så vrider man sig så här på olika håll. Ja. Och så är det ju motstånd, ja, det drejs faktiskt med ånga, ja, de här maskinerna. Så, ja, så fint har det. Och det enda sådant handtag där, det kan ja, man också använda sig med och träna sina armmuskler så här och vrida den. Ja. Vad är Malmö idrottsmuseum? Oj, det är jättemycket. Jag brukar säga att vi har fyra olika ben. Dels har vi utställningen som vi befinner oss i just nu. Och sen under jord så har vi arkiv både för föremål, papper och fotografier. Och så har vi också ett bibliotek med böcker. Och då försöker vi att illustrera idrotten i lite större sammanhang i Sverige från, ja, från de gamla grekerna fram till nutid och kanske också framtid. Detta är en bröstspänningsmaskin. Som du ser här så sitter här. Man har den de här och närmar sig så spräcker ut bröstet så här. För man ska bli kutrygg utan man ska sträcka på ryggen och få luft ner i lungorna. Så man har fri ryggen. Så är det olika tyngder här, mycket motstånd är när man ska trycka sig bakåt. Ja. Och detta är en motionscykel. Oj! Ganska lik en... Jävlar! Ja, hur gammal är den ungefär? Början på 1900-talet. Hur startades idrottsmuseet? Det finns en förening som heter Sveriges centralförening för idrottens främjande som startade i Stockholm i slutet på 1800-talet. Och de samlade in mycket föremål. Och de la också grunden till att det blev ett olympiskt spel i Stockholm 1912. Och tanken var med de här föremålen att de skulle vara ett idrottsmuseum i Stockholm. Och det var det ett antal år, bland annat på GIH. Men sen så behövde GIH själv lokalen så alla samlingarna packades ner. Och då en representant från centralföreningen träffade en representant från Fritid Malmö på vägen mellan Malmö och Stockholm. De pratade med varandra och sen sa stockholmaren till Malmöbon: vi har en hel del samlingar, vad ska vi göra av dem? De kan jag ta hand om, så han från Malmö. Så därför hamnade samlingarna här i Malmö på 60-talet. Hur mycket är det, Arne? Hur många kilo är det? 22. Är det lätt? Ja. Vad är den där stolen för något? Ja, det är också... Man ska ha den här skivan här bak. Den kan du prova. Nej, men ni ser. Att den går fram och tillbaka när jag snurrar här bak. Okej. Okay. Då går det här bak i svanken. Ja. Och så har man armarna där. Och så, det är mycket man ska sträcka upp. Så det är väldigt noga med att ryggen ska vara rak. Och sådana här saker. Ja. Lite grann. Nu rör de på sig. Nu rör de sig. Det var säkert jättelitet och fatt. Lite med så. I ryggen. Har ni sett hur de är klädda? Har ni tänkt på det? De sitter ju fullt påklädda. Han ser inga gympakläder. Han sitter ju helt fullt på uniform, knäppt ända upp till halsen. Han måste vara fruktansvärt varm den stackaren och ylle vad det gjort av. Han måste rinna svetten på ryggen på honom. Ja. Jag trodde ju det skulle finnas någon form av gympakläder. Nej, det fanns det inte. Nej, okej. Okay. Ordning och reda. Satt de med sina härskor också, ja, eller? Ja. Så det fanns inga gympadojor? Nej. Nej, det finns inte gympadojor på den tiden. Okej. Okay. Hur många besökare har ni per år? Ungefär, brukar säga ungefär 12 000. Vad är det bästa med idrottsmuseet? Oj, här finns så mycket. Det är varierande och man träffar många roliga och spännande människor. Man får många historier berättade för sig. Det är ett omväxlande arbete här. Vi har både visningar för små barn från 3-4 år upp till äldre personer. Den äldsta var väl 100 år tror jag som har varit här. Så vi har väldigt stor bredd. Det är nog det som är det roligaste som kan passa alla. Jag tror att det finns någonting för alla. Och där kan man då ställa in alla mått och sånt här, en måttstock som man
sett att det är mycket folk som hade skolios och liknande. Alltså man är sned i ryggraden och höfter och sånt. Så ställer man, sätter man diagnoser, så mäter man på alla möjliga sätt. Och sen när man har fått de här resultaten så har man ju då vilka maskiner man ska använda och vilka rörelser man ska göra för att man ska bli bra. Jädra, vilka bra uppfinningar alltså. Det kan man säga. De hade ett likadant gym på Titanic. Men det gymmet ligger ju på havets botten. Så vi har ett bevarat här, så det är trevligt. Ja, det är nästan likadant Titanics. Det var väldigt exklusivt på den tiden att ha sånt här gym. Så att på Titanic var ju det allra finaste. Ja. Var kommer från den gymmet? Det är en man som heter Sander. Han var sjukgymnast i botten. Och det är han som har utarbetat de här olika rörelserna och maskinerna. Vad är det sämsta med idrottsmuseet? Oj, ja, det sämsta är nog att vi inte är så kända. Malmöborna vet inte om att vi finns. Vi skulle vilja ha ännu fler besökare. Är det en våg? Det är en våg, ja. Mm. Ja, jag tyckte väl det. Ja, det är det. Det är en gammal våg. Men de finns inte längre. Vilket är ditt favoritföremål? Det är den här som vi står, som jag står framför. Varför och på vilket sätt? Jo, det är så att den här utställningen, den här montern, är över 100 år gammal. Den visar en idrottsgymnastiksal. Och om det kommer hit små barn så känner de igen sig. Kommer det gamla människor, känner de igen sig. Det har inte hänt så mycket på gymnastiksalen på de senaste 100 åren. Så det är en sal som alla kan känna igen sig. Och vissa tycker att åh, vad kul det var med gymnastik. Och andra säger, gymnastik var det värsta jag visste. Så den väcker det som tankar hos alla, unga och gamla. Så den är väldigt fin tycker jag. Det är som ett litet dockhus. Vilket är det dyraste föremålet? Du menar pengar eller? Ja. Oj, ja, vi har ju medaljer som vi inte ställer ut. På grund av att de är så värdefulla. Vi har ju priser i silver. De är ganska värdefulla. Men annars har vi på andra hållet här så har vi kungen Gustav V:s tennisracket och tenniskläder. De tror jag kan vara lite värdefulla. Det som är så fascinerande och bra är att man kan ta vara på sånt som är gammalt och spara det och få det kul som äldre kommer hit på att de har haft det när de har varit små. Ja. Och sen kan man tänka att idag finns de fortfarande, fast ser lite annorlunda. Yeah. Men funktionen är densamma. Ja. Så